på väg. Ja, nu regnar det faktiskt inte, men det regnar ju skitmycket då, så då passar vi på och gör Ho Chi Minh-museet. Är inte det ett militärområde? Jo, eller jag är rätt säker på det. Nej, det är museum. Nej, ja, är det därför det står no trespassing? Nej, men de skojar. En hel byggnad. De skojar. Ja. Och det går runt militärklädda människor. Och så är det ju massor med no trespassing-skyltar överallt. Okej, ja. På väg in på Ho Chi Minh-museet. Och de tar bara kontanter där, så nu har vi tagit ut kontanter. Och nu ska vi betala. Ja, nu ska vi betala, så nu är det allvar. Ja, då ska vi kolla grejerna här ute först. Tänker jag. Johan, vad ser vi här då? Pansarvagn. Ja, men vad är det för modell? The M48 Patton Tank. Jaha. Så när blev den erövrad då? 27 mars 1975. Du ser ju, det är en 225 kilos bomb som ligger där. Och här har vi en helt enkelt flygmotor till en Cessna M113 Armored Personal Carrier. Här har vi någonting, ska vi se vad det är. M41. Här har vi en Sam 2. Och här har vi en helikopter. Det är den klassiska Bell UH-1B Huey. Den här har man ju sett i en och annan Vietnamfilm, eller hur? Ja. Kanske Plutonen till och med. Ja. Men också, vilka andra filmer kan man ha sett den i då? Full Metal Jacket. Fast vänta. För det är så här röd logga. Ja, det är väl för att de erövrade den och så tog de över den. Och då smackar de dit den där istället. Vad tror vi att vi har här då? Så här anti-aircraft. Tror vi? Ja. Det är rätt säkert på det. Ja, det är det. 37 mm. Och det är en sovjetisk. Ja. Och här har vi en Cessna. Och det här är ju garanterat också erövrad. Man ser ju det också på de här märkena, att det här har de ju målat över. Och så har det blivit en sån här Skorpionens division istället. Eller vad det där ska vara. Ja, vad har vi här då? Här har vi radiotelegrafibil. Eller fordon. Och lyssnar man noga så hör man militärövningar. Nej, det är en duva. Jaha. Ja. Här har vi ett fordon med en båt bakom. Ja. Och här har vi en båt. I risigt skick. Vad ser vi då här? En båt i ett risigt skick. Ja. Precis. En sovjetisk. Det där är ju lite så här afrikanskt inbördeskrig-vibe. Ja, är det en Toyota Hilux? Jag vet inte, men det är ju antagligen det är en Toyota. Ja. Det kan vara en Hilux. Står det vad det är? Nej. Vi kan tänka i alla fall att det är en Hilux. Ja, men titta. Johan, du har sagt att de inte alls har eller att de inte har luft. Ja, men afrikaner har ju inte det. Nej, okej. Men de här har ju. Ja. Står vi nu här framför en MiG-21 helt enkelt. Från Vietnamkriget. Med den här ikoniska konen här fram. Det sägs vara världens vackraste jaktflygplan. Vi ser väl att det är snarare världens fulaste jaktflygplan. Va? Men smaken är ju som baken. Tycker folk baken. att det är världens vackraste jaktflygplan? Ja. Va? Ful som stryker den. Men ja, den är säkert den är bra. ju cool så här. Ja, konen är ju ganska snygg. Ja. Men här har vi en till MiG-21. Är den i bättre skick kanske? Torped. Och en missil. Sovjetiska.
Man ser ju mönstret. Här har de ju egna eller sovjetiska grejer och så till eller erövrade amerikanska grejer. Det var mer på andra sidan först. Ja. Nej, det där är den här huven eller? Utblåsan här. Ja, den är inte i närheten av så snygg som draken i alla fall. Ja, men då går vi väl in då, tänker jag. Då går vi in på inomhusdelen. Ja, men då ville du gå in i Ho Chi Minh-rummet. Får man gå in där? Jag vet inte. Vem ser vi här då? Då ska du svara. Ho Chi Minh. Går vi upp för några trappor här och det är en no smoking. Nej. Det är spännande att se vad som finns ovanför trapporna. Eller på våningen som ska till. Här är vi en tavla helt enkelt. Kan man säga. Och här rummet är väl till fram till 45 eller någonting. Det finns lite grejer där inne som är intressant i alla fall. Jag såg... Ja, det är mycket så här bilder. Men här har vi segerceremonin 55 i Hanoi. Men här är intressant. Det här är vrakdelar av ett amerikanskt jetflygplan F-111 som sköts ner i Nordvietnam. Vad hade vi här inne? Där har den här fransmännen flyger. Oljelampa. Flagga från 45. Det är ju lite intressant. Det är kul att se. Ja, lite vapen. Här är vi lite så här läskiga fällor. Som de hade fram till 45-54 upproret mot fransmännen. Tänk att sätta foten rätt i den där. Det skulle väl inte vara något skönt. Ja, här har vi franska erövrade vapen. Oj, titta, här har vi en kladdig, eller en fransk arméuniform. Vad är det på vänster? Hade de såna här kineshattar? Men vad är det på, nej, det är väl någon tropikhjälm någonstans. Men vad är det på vänster, bröst då? Det ser ut som det är intorkat blod då. Handgranater. Ja, här har vi ett taggtrådsstaket som de använder 55-60 tror vi. Ja, det här är lite läskigt. Det är tortyrredskap från Vietnamkriget. Ja, här har vi ännu mer prylar från Vietnamkriget. Ja, här är vapen som nordvietnameserna använder i alla fall. Ja, precis. Så här AK-47. Ja. Här är det amerikanska vapen ser man ju. Eller? Ja, det är det. Det är det. Den här klassiska, de där två. Ja, en plastmodell. Vad var det? Ja, här inne har vi mycket hemska bilder. Eller hur? Det är lite läskiga bilder minst sagt. Ja. Eller läskiga, det är ju som det var. Ja, här är lite erövrade amerikanska vapen helt enkelt. Blue 46 bomb case. Här har vi i alla fall uniformer och grejer till amerikanska soldater. Och ännu mer erövrade vapen. En hög. Ännu fler. Här har vi lite vapen som The Marines använder. Här har vi en mobilett som Mr. Khan använde inför Tet-offensiven 68. Den här var lite spännande. Det är ett par flip-flop-tofflor med lönnfack för sprängmedel som man använder för att spränga bränsledepån i Da Nang 72. Ja, här har vi lite mer underhållningsgrejer då. En biografprojektor användes från 64 till 75 och en jättebra gitarr och lite olika instrument helt enkelt.
Ja, här verkar vara lite ryska vapen eller sovjetiska. Här var amerikanska. Här har vi en eldkastare, har du sett det? Eller flera. Så här ser det ut. Hemmagjorda minor har vi här. Jaha, och den här motorcykeln åkte de med 8 kilo sprängämnen C4 till flygplatsen. Och 10 detonator, eller 10 stycken detonatorer. Ja, 1974. Radarmaskin. Anti-aircraft. Ja, då var vi klara med själva museidelen. Då går vi ut och kollar. Nu regnar det inte, så då går vi ut och kollar lite mer på det som finns utanför här. Har vi en T34 här? Nej, det här är ingen 34. Vad är det då? Jo, Är det? ja. 71. Den måste ju ha varit grymt omodern då. Men samtidigt så är det bättre än en liksom, Bättre än ingenting. Bättre än cykel. Ja, en mobilett. Bättre än en mobilett. Jaha. Är det franska vapen här kanske? Half-track. Produced by USA. Jo, det användes visst av fransmännen. M114. M114. Ja, det finns mycket grejer här. D30. Det här är sovjetisk. Museibyggnaden här. Här har vi en tågvagn som användes vid motståndet mot fransmännen 46-54. Ja du, Ho Chi Minh-museet och tack för att du vill följa med. Ja. Det var så lite så. Ja. Där ska man ju inte sätta sig. Va? Och där ska man ju inte sätta sig. Nej, då blir man gul.